Och kolla här. Vindex. Hej. Håller ni på med de här grejerna fortfarande? Ja, de är bra. Still going strong. Ja, det är klart. De är fantastiska. De går fortfarande sönder. Nej, men de är bra. Och hur länge har ni funnit då? Det är 40 år, va? Ja, det är 40 år. 64. Sen 1964, ja. Grymt. Ja, det är kul. Ja, det är också kul med en sån här mässa om man är lite båttokig. Det finns ju grejer för alla typer av båtar. Här är en danska företag, Gori, som gör jättefina propellrar. Det här är nog till en ett litet as. Det här är lite rostfritt från Kina. Kina rostfritt. Det gäller att ha koll på rostfritt, om man är för kvalitet på det. De har slipat skrov. Ni som har slipat liksom skroven måste ju ha en lång bord med sandpapper. Här är det. Det är ett jävla jobb. Hi. This is a special design for... Okej. Ja, det är flexibelt liksom. Man kan följa skrovytan. Smart. Ja. Ja, om man på som båtbyggare, då får man ju lära sig att slipa. Det är sånt där, det är som att skala potatis på krogen. Det här är lite dubbelt på med hydraulstyrning. Här är ventiler. Och här då? Ja, men det här är cool. Det här är för att placera bildskärmar. Man måste ju ha storbildskärmar ombord. Det här är en funktion. How does it work? Yes. This is the low pressure system, so this will go up. Okay. Yeah. When it gets up to the top, this section here will scroll around. Okay. And actually lock it great. In. Ja, men det är skönt. Lite gunga ombord, så att det är viktigt att tvn är ordentligt fastskruvad. Nice. Ja, här har vi någon kokgryta. Nej, Blom, jag tycker att nu är helt slut. Nu går vi och tar en öl. Vad säger du om det? Och kolla in de här fändrarna. Det är maffia, heavy duty fändrar. Peter berättade att det fanns på superjåtsavdelningen så fanns det en skinnskodd grej som man skulle sätta på utsidan av skrovet. Där fändrarna skulle vara emot. Så att man inte fick reper på skrovsidorna. Ja, det är helt makalöst. Nej, nu... Sluta filma nu går vi och tar en öl. När man är på mässor så man sätter sig ner och tar en glas öl så har man ju alltid en liten betraktelse. Och när vi sitter här i superjottspaviljongens lilla lounge. Så, och... Nej, men ta om det där. Här har du snukat upp lite coola grejer. Fan, det här är ju grymt. Berätta vad är det för någonting. Porriga grejer. Ja. Equiplight. Jag hade ju en sån gissningstävlan på min blogg. Om vad det där var för något. Ja. Folk gissade på allt möjligt. Att det var en soffa i karbontyg. grejen är, det som är lite magiskt. Det här är ett backstockblock till de nya VO70. Volvo Ocean Race-båtarna.
kolfiber, lite Dyneema, lite titan. Alla de här grejerna som vi gillar. Mm. Lite cardboard. Mm. Och här har de lättat också. De tog bort det här kolfibret, ja. För det täckte hela den här sirven. Man sparade kolfiber där, ja. Säkert flera gram. Men det är viktigt. Och den magiska grejen här är den här vingen. Som gör att man kan garantera ganska hög hållfasthet. Så det är det som är lite magiskt med just det här då. Väger och så här är en sån här snabb release då? Eller en release för att... Man kan koppla sig där, ja. Mm. Ja, häftigt. Visst är det snyggt? Ja, jävligt snyggt. Säkert jättebilligt. Ja, förmodligen. Men lätt. Men lätt. Och starkt. Och snyggt. Men de har ju också små grejer. Jag måste hämta en. Ja. I'm happy in Europe. Här är två andra beslag för lite mindre båtar. Det är för oss vanliga dödliga. Ja, det här tror jag är typ med Melges eller... Så här är väl då en för staget, va? Mm. För staget kanske. Förstagsinfest. Men en svirvel, det kan vara för en... För en, nej. Någonting man fäster. Ja, något man fäster. Och här är ett vanligt soft shackle. Väger ingenting. Roliga grejer. Mycket. Ja, dörrar är också en tydlig trend här på mässan. Dörrar och ventiler. Ja, det här är grymt. Det här är väl en annan liten smart liten dörr. Jag provar att gå igenom den också. Ja, den funkar bra. Men den coolaste, det är den här. Det är som kassaskåp. Snacka om oceangående. Okej, klart skepp. Ja, vilka jävla grejer. Helt otroligt. Hard to come by, but harder to hold. Vi är i Spindocks monter, de har fest där killarna, de är jätteglada för de har vunnit pris i det här Damien Award. Och det produkten de har är en load cell, det får mäta drag och vikter. Det är jätteviktigt på kappseglingsbåtar i synnerhet. Det här är en ganska liten passarbåtar upp till 40 fot, den kostar 7000 kronor. Man kan också väga båtar upp till 5 ton med den här. Men det här är jättesmart. Särskilt när man håller på att racea, då är det viktigt att veta hur dimensioner på skot är och vad det är för laster. 7000 spänn som hittat. Shit. Same again. Men i alla fall, det här är det. Det här är coola grejer. Det här sätter man ju på relingen. Det är vadderat här med fårskinn kanske. Och så går fenderlinan upp här. Man vill inte slita på relingen om det är en lackad eller en treyta. Och så sätter man fenderlinan här och sen så kan man reglera dem i den här kliten. Det finns olika storlekar och här är också för linskydd. Så att inte man ska också slita på lacken på båten. Ja, det är häftigt. Och här är någon annan. Det är liksom också för att få ut. Kommer fenderlinan upp här för att trycka ut den lite grann. Snacka om grejer. Samma dag här på mässan på Mets så är det stående intrycket, eller trenderna som vi har spanat in. Det är flera. Det är holländare, mycket holländare här i Amsterdam.
två kineser. Det är väldigt många kinesiska företag som ställer ut här. De verkar komma in i båtbranschen med stormsteg. Sen tre, eller det här är en stark trend, det är iPads. Olika funktioner i iPads. Fyra är mjuka schacklar. Det vi kallar för smårigg. Ja, det var allt från den här mässan. Vi kommer säkert tillbaka. Ja, hej då!